I förra filmen beskrev jag hur lungans inneboende egenskaper kan beskrivas med en tryckvolymkurva. Nu ska vi kolla i mer detalj på varför kurvan ser ut som den gör. Det första partiet är väldigt flakt. Vad det betyder är att när man expanderar en maximalt komprimerad lunga så är den ganska seg, alltså att den har låg compliance. Orsaken till detta är att en majoritet av lungans alveoler är kollapsade eller på gränsen till att kollapsa och detta leder till att ytspänningen blir väldigt mycket högre. Det branta partiet på kurvan, där compliance alltså är hög, är alltså ett volymläge där alveolerna är större och ytspänningen inte längre är lika stark, utan det är lungans elastiska fibrer som dominerar. Den översta delen på kurvan, där den återigen blir flack och därmed har en låg compliance, uppstår när lungans elastiska fiber är maximalt uttända. I alla fall om vi ser till lungan som ett isolerat system. Det finns ju nämligen en övre gräns hur stor själva toraxhålan fysiskt kan bli. Om jag är en fullvuxen man så kan jag inte öka min totala lungvolym till mer än 6 liter. Det tar stopp. Alltså om jag andas in och ligger på 100% lungfyllnad, då är mina lungor ordentligt utspända men de är inte översträckta. Om man stoppar in en slang med en tryckmätare här i mitt plevrautrymme så får vi en mätning som vi kan använda för att räkna ut det transpulmonella trycket som enligt den här grafen skulle ligga kring 19. Jag kan inte svära exakt på vad de siffrorna skulle bli men det är den här storleksordningen och jag kan alltså inte generera ett transpulmonellt tryck som är skadligt, förutsatt att jag spontan andas med övertrycksventilation, då blir läget ett annat. Vi ska utveckla den här modellen för att förstå andningen genom att föreställa oss en intuberad patient. Formen jag har skrivit här är i själva verket inte helt korrekt. Det är i och för sig så här vi brukar tänka på det på intensivvården och på anestesi, men ska man vara riktigt petnoga så är det transpulmonella trycket är lika med PAO minus PL, där AO står för Airway Opening. Alltså vad har man för tryck uppe i munnen? Uppe i munnen blir i det här sammanhanget trycket som man har i endotrakialtuben, vilket är någonting vi lätt kan mäta med våra respiratorer. Vi kan med vår respirator som är kopplade till den här tuben successivt öka mottrycket i tuben. Alltså PAO stiger successivt, vilket får p att stiga och det här höjer successivt det transpulminella trycket. Vi kommer att blåsa upp lungan. Vi kan öka det här trycket tills det transpulmonella trycket blir till exempel 10 cm vatten. Enligt vår kurva ser vi att detta kommer att resultera i en 50 i lungfyllnad. Grejen är, när vi tittar på mätaren på respiratorn, som är väldigt exakt, så kommer det inte att stå 10 cm vatten där, utan det kommer att stå 15 eller kanske 20 cm vatten. Orsaken till detta är att lufttrycket inte bara måste expandera lungornas elasticitet utan också toraxväggens återfjädring och buktrycket som trycker upp genom diafragma. Total compliance är alltså lika med lung compliance plus vad vi kan kalla thoracic compliance, det vill säga toraxväggen och bukens eftergivlighet. Det betyder på ren svenska att när vi anstränger oss att trycka i luft i en medvetslös patient med vår respirator, då går en del av ansträngningen åt att expandera lungan och en del av ansträngningen går åt att expandera thorax och putta undan buken. Vad vi kan lära av det här när vi använder en respirator är att när vi tittar på ett visst topptryck, till exempel 40 cm vatten som är ganska högt, då vet vi egentligen inte hur stor del av detta utsätts lungan för och hur mycket går vidare för att trycka undan thoraxvägg och buk. Och när vi talar om statisk compliance på IVA så talar vi om hela lungsystemet och inte bara lungan. Vi kan använda oss av tryckvolymkurvan för att förstå patologin vid ett par tillstånd som leder till respiratorisk svikt. En komplikation till rökning är emfysem vilket är en inflammatorisk process där alveolväggar bryts ner och lungans elasticitet kraftigt avtar. Man får alltså sladdriga lungor där en liten tryckförändring leder till en stor volymsförändring, det vill säga hög compliance. Det motsatta problemet uppstår vid de restriktiva sjukdomarna. Och då kan problemet sitta både i toraxväggen som till exempel vid kyfos, där lungan i sig kan vara frisk, men yttre begränsningar gör att den inte kan expandera. Eller så kan det vara så att själva lungan är segare och mer svårexpanderad. Det vill säga, även om du tar i ordentligt, så kan du inte spänna ut lungan till någon större volym. Det här händer till exempel vid fibros, som kan uppstå idiopatiskt men också vid en del yrkesexponeringar som till exempel gruvarbetare eller stenhuggare. Vi ser också samma bild vid ett lungedem, där vi har ett ökat vätskeutträde ut i alveolerna, vilket i sin tur leder till ökad ytspänning och att lungan därmed uppför sig som den första flacka delen av kurvan över hela sin volymexpansion. Alltså ett gummiband som var lätt att dra ut innan är nu väldigt hårt. Lungedem och restriktivitet är även kännetecken av ARDS, Acute Respiratory Distress Syndrome, som är ett syndrom med ett antal geneser, mycket hög dödlighet och som kännetecknas av allvarliga lungskador och i princip obligat måste behandlas på IVA. Alla de här patologiska tillstånden kan göra andningsarbetet väldigt mycket tyngre, vilket kan leda till respiratorisk svikt. Sammanfattningsvis, för att vi ska kunna andas måste vi kunna generera tillräckligt med kraft som leder till tillräckligt stora tryckförändringar så vi får en tillräckligt stor volymsförändring så att vi klarar av det gasutbyte som behövs för att överleva.